Tjena och välkomna till Tech It med Smarfan. Ja, men tjena alltså. Vi är tillbaka. Kan inte du presentera mig med? Ja, han här är saxchamp på det han jag spelar med. Ja. Ja. Och tyvärr är inte allt för mig den här delen heller, men we will have to do without him. Du spelar in den här delen direkt efter förra delen, så det är inte konstigt. You don't have to know. Jag har varit ner och minat i alla fall. Och jag har, som ni kan se, fått både massa silver, koppar, iron, iron. Och tin. Ten. Yes. Och jag har också varit ner och tagit lite obsidian här, 32 stycken. Så nu ska vi göra ett äventyr in i det fruktade. Men vänta. Men vad fan, ska ni förbereda till det här, Hampus? Förlåt. Men bra. Jag har... Jag vill gärna ha lite armor och sånt här. Men vad föreslår jag ska göra armor av? Kan man inte göra det av Nikolajt? Nej, det kan man inte. Det här har varit asnice. Ja, jag vet inte om jag håller med dig på det där. Oj. Nej, men jag ska nog göra lite bättre armor också. Jag tror jag har... Ja, det håller på att gå sönder ganska grovt. Ja, Tar sådär. Jag ska bara... Ja, nej, men jag ska smälta lite så jag kan göra utav det bara lite fort. Yes. Jag har faktiskt ganska mycket tenn faktiskt. Faktiskt har du det faktiskt. Men kan man göra sina skyddskal utav tenn? Nej. Men alltså, det var ju lite iron, det är bäst. Ja, det är det faktiskt. Ja, då gör vi det. Jag har ganska mycket iron faktiskt, så. Yes. Jag borde ha lite fler ugnar faktiskt. Ja, jag har ganska många här, men jag går och bygger portalen. Var ska vi ha den någonstans? Ta ni mitt hus. I ditt hus, va? Va? Men du, kan du göra det här på en typ en liten udde här mitt emellan våra ställen, typ? Här, i havet här, typ. Ja, det skulle vi göra. Ja, men här, typ. Jag kan börja bygga plattform lite. Okidoki. Så här borde det bli. Det här är mellan då kanske? Är det här lilla ponden här? Va? Här. Vad är det? Här, kanske det här. Nej, men jag tänkte här mitt i vattnet. Okej. Nej, men du fixar det. I'll do my skid. Och nu kommer jag nysa. Prosit. Tack så mycket. Okej, ska bara sätta lite jord här då. Okej. Okay. Inte så att jag kan bygga portalen innan huset. Jag vet inte någonting. Jag känner mig som ett misslyckande. Faktiskt. titta här. Så gör du den här på. Vänta, jag ska bara ta bort det som är under här. Jag borde ha min lilla spade med mig faktiskt. Jag tar bort det åt dig. Okej, det som är under alltså. Ja. Ja. Så oss den här på då? Va? Här på eller? Ja. Okay. Så gör vi en liten ö runt den. Ska vi göra en gång till och såna. Tror det blir nice. Ja, tror jag det blir någon bra. Nu ska okay. Armor ska jag göra. Okej, sådär. Nu är den tänd. Och redo. Okej. Okay. Så bara göra mitt armor här. Yes, jag med. Då kan vi ta bort det där. Så, där. Jag ska nog göra en hjälm. Sen på... Ja, just det. Man kan inte shift-klicka för farmen på sig. Nej, det är skitspel. Nej, men så. Och ja, det blir nog bra så. Så jag ska bara ladda ur mig lite här. Så har jag mina pilar och din pilbåge med. Yes, det kanske är bra om jag tar med min egen. Jag har massa... Nej, just det, man gör inte pilar utav string. Nej. Jag vet inte om jag har någon pilbåge. Jag tror jag slängde bort det jag hittade. Det är inte så svårt att göra. Nej. Så jag har en string bara. Vi kan inte säkert ha. Jag har massa string. Jag odlar ju string. Så. Just det. Men du kan nej, få men, tre om du vill. Nej, men jag håller på här och gör nu. Okay. Så här, nu är jag redo. Crafting table with all master nether. Ja, det har jag också med mig. Okej, jag har också massa grejer med. Och sen ska man ha nödjärn och nödpinnar med. Alltid bra.
Nödjärn har jag inte, men det fixar jag. Okej, men så då kör vi. Nej, jag inte, jag har ingen nödjärn kommer jag på. Ja, jag kan ta med lite nödbrons. Nej, nej, skitsamma. Och lite sten kan vara bra med sig, så man kan ha lite plattformbyggande. Kommer på nu. Ja, ah, just det. Stäng. Men du, cobblestone kan ju inte gasta skjuta igenom. Nej, det är därför jag tar med det. Ja, ah, ta också med mig lite. Okej, men you coming with me? Ja, yeah, men du, jag har ju ingen... Jag är helt utsvulten. Vill du ha lite? Vi kan inte gå ner till nöder om vi inte har ätit. Ja, jag är mätt. Och sen är min pickaxe typ slut med. Jag måste bara smälta tre mer. Kan vi sova först? Vi är inte särskilt redo. Vi sover, va? Men skitbil. Kommer inte att köpa bil här mitt i min inspelning. Respekt för andra, var det? Nej, men no. Det är så gutt när man spelar in här nu, så den droppar aldrig från 60. Den ligger ständigt på 60. Det är jätteskönt. Okej. Okay. Jag ska göra en stenpicka. Man behöver inte så kraftfull picka när man är i nether liksom. Nej. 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 Eller behöver man det? Det finns för lite ores i nether som... Ja, det finns det. Fast vet du hur de agerar? Nej. Nej. Det finns en chans att de exploderar. Okej. Okay. Som sängarna då? Ja, lite så. Men det är speciellt att man märker det att det börjar ryka från dem. Så att man dör inte av smällen. Fast de kan ändå få något typ av lava och sånt där. Okej. Okay. Det är en väldigt liten smäll, fast den gör ändå skillnad liksom. Jag måste bara smälta tre igen och ha till ny picka med. Ifall att, du vet. Ja, okej, okay, mat var det. Japp. Jag har lite bröd, ja, som jag kan äta. Jag har lite mat att bjuda på annars. Jag vet. Cause I am the father of the pigs. Oh shit, nej, nu förstörde jag en utav mina rutor där med. Ja, men det var ju ingen fördel. Nej! Jag tror att det jag saknar mest på hela vanliga Minecraft när man kör täcket för mycket. Sorteringen i kistor alltså. Mm, att man bara kan shift-klicka och sådär. Ja, inte, jag menar inte att man kan sortera dem, du vet, med knappen där uppe. Knappen? Du vet inte det eller? Nej. Okej, om du högklickar på en kista. Ja. Högst upp till höger så är det med ett Z, tryck på den. Aha. Det är super, ah, super, super handy. Det är jätteskönt att ha det. Faktiskt. Men nu! Ja, men jag ska bara göra min pickaxe. Så, jag ska bara äta med. Jag har bröd och så har jag två vete. Ja, jag kan göra två bröd till här. Man ser bara mina ögon i det här touchpacket. Okej, okay. Är det sväxel? Ja. Jag ska bara äta. Det är mycket så, du ska göra. Ja, det är det. Det är mycket vi gjort. Så, nu är det redo då. Okej, okay, då får vi till portalen då. Ja. Let's go into the feared. The portal. Men puttar du den? Du puttar ju ner mig. Skitunge. Mitt hus, mina privilegier. Fuck you. Jag kom in i nedre för dig. Men vad fan är det igen? Skitunge. Ja, det var faktiskt du var det. Okej, då är vi inne här då. Oh. Yes. Nice. Oh. Vi har ett fort precis bakom dig. Nice. Och år som kring oss. Bål här och glowstone ovanför lava. Och... ja, vi försöker att inte starta strider nu med de där. Ja, precis. Don't aggro the pigments, okej? Nej, kolla inte för länge deras ögon för då bränns de. Ska vi gå alltså, på den här fortet här kanske? Det var ett bra ställe. Men kom. Jag vet hur vi ska göra. Kom. Du sätter bara en waypoint i netherportalen. Gör det. Så här ska vi göra. Vi ska göra en liten gång här. Till, så vi kommer till fortet enkelt. Ja, oh, vänta. Jag ska bara... typ så. Håller den färgschemat fint. Okej, var är den? Här. Jag gjorde ligger här. Här, kom. Här. Ja, där. Vi gör en liten gång igenom här så vi bara kan komma till fortet typ. Okej. Det blir som en liten egen väg. Det är så grymt bra mine in nether. Det är verkligen så himla mycket. Ska vi inte gå ner i den här gången kanske? Va? Vet vad är det? Här ska vi inte gå ner i gången. Så här. Var man gång då? Ja, jag tror du märkte det. Nej. Okej, men... jag ska bara komma ljusstyrka. Den är... Åh gud, vad händer nu? Nu blir det någon renderingsbugg här, för nu hoppar det. Ja, det gör det för mig med. Shit. Strange.
Det brukar göra det nether alltså. Ja, det är lite konstigt faktiskt. Liksom, ja, nu hoppar du upp till 150 frame. Du hoppar först ner till typ 10 och sen hoppar du ner till, eller hoppar upp till 150. Okej. Thanks game. Okej. Okay, det är lite creepy. Creepy. Men nether warts. Ja, det kan du ta om du gör, jag inte så mycket om det. Jag tycker det är skit då. Oh, här öppnar sig helvetet egentligen. Ja, men kan du vänta lite på mig då? Vänta. Ja. Jag tror att det var någon... Det är inte lätt att mina glows. Där har vi lite vi kan nå också. Man kan göra en bro dit. Jag hittade massa nether warts. Ja, spara lite så vi kan växa ifall jag kommer tillbaka någon gång vill ha det. Ja, men det är bara att plantera. Det är sant. Men jag kollar bara lite framför mig här. Ja, vänta alltså, på mig. Där vill jag gå, för där tror jag kan få glowstone. Vi delar på all glowstone och sånt vi hittar nu här. Eller för första gången, bara så att vi blir... Ja, vi kan dela nether warterna med. Thank you. Okej, okay, men jag är precis här fram. Du ser mig under sommaren här. Vänta. Jag bytte om min zoomingsknapp. Okej, jag ser det. Okej. Okay. Yeah, jag tror att man kan komma över här lite fint. Och jag tänkte putta ner dem. Ja, det är en blaze där ju. Ja, så jag bara putta ner dig. Men varför vill du inte ha blazen? Vill du inte döda den blazen? Vilken blaze? Sånt blaze? Det är blaze. Ja, jag tar den. Okej. Okay. Jag kommer inte komma tillbaka hit några gånger där och en blaze. Hans frukt lär ju vara min när jag dödar den i alla fall. Det är inte lätt att döda blazes. Så. Nu fick jag han. Och shit, var han till där? Vill du ha hjälp? Nej, tack. Han dog. Jag tror att här är ett bra ställe att mina glowstone. Nu har han en liten renderingsbugg här igen. Men det är inte vad han håller på med. Jag fick en blaze totalt. Jag måste hitta dig nu. Eller blaze... vad heter blaze rod? Jag ser inte dig alls nu. Vad är du? Jag är... Var är du? Vad är du? Här borta, om du kollar upp mot berget. Shit! Jag försökte sprinta men det gick inte, så skulle jag hoppa över en grej. Jag hör på det. Vad är du? Om du kollar... Där du kollar just nu, kolla lite till höger bara. Du har en grej bakom dig. Där uppe? Ja, jag vet. Hur kommer du dit? Nej, om du följer lite... Går bakom... Du, ja, det... Massa blazes. Gå, du springer fel håll, Hampus. Ja, men det är massa blazes där borta. Ja, men... Vad ska jag göra åt det? Vet inte. Hur kom du dit i alla fall? Det var en, alltså om du följer Netherfortsvägen så länge som du kan, sen så går du hoppa av ett ställe och då bara går du den vägen. Okej, okay, jag måste bara mycket göra det här sista gången. Jag är så här. Inte riskera att... Don't sacrifice yourself for the blaze rods. Don't. Shit, nu är jag död. Nej, dör inte. Jag har fortfarande inte dött en gång. Ni dör som flugor. Ja, jag har inte dött någonting. Jo, du har. Nej, jag har inte det. Jo, du har. Nej, alltså inte här med, inte nu. Nej, det förstår jag väl, men vad är det någonstans? Va? Ja, men jag kommer till det, jag måste... Men jag vet inte vart du gick någonstans. Det finns ju så många vägar. Ja, men det är den där vägen. Det är den här vägen. Oh shit! Jag är på fel ställe just nu. Ja, jag känner det också. Gå tillbaka till där du skrek som en liten tjej. Nu ser jag vänta, dig. Ja, vänta. Okej, du, gå till höger där. Nej, backa, fel håll. Jag går hit i alla fall. Det... Jag vill inte dö! Ja, men du kommer inte dö om du går åt här, för nu går du mot gasten. Shit. Vart ska jag då? Okej, gå framåt, höger här framme. Här? Nej, du ska hoppa över där, hoppa över den här kanten. Höger där. Sen går du dit, sen så när du kan hoppa av till berget så hoppar du av till berget, sen går du upp hit. Okej, tjena. Tjena. Jag höll på att dö där ett tag, jag trodde jag skulle dö. Ja, men det är så det brukar vara. Okej, okay, men här är det lite enklare att mina, för här är det inte lava som hinner att fallet. Tillbaka sen bara. Men det gör ju. Jag har sådana waypoints. Men nu, vi ska inte ha lite marble. Marble? Det är väl gott att ha. Marble, vad snackar du om? Vad här, det är massa redstone. Det här, marmor finns inte. Marmor? Det finns inte här. Du med tin? Nej. Jaha, nej, nether iron ore. Det ser ut som marmor. Har du aldrig hackat marmor i vanliga Minecraft? Fast det heter inte marmor, det heter quartz. Ja, marmor på svenska. Nej, det är det inte alls det. Nej, det är marble. Vad tänker jag på? Marble finns däremot täcket. Fast man kan göra marmor utav quartz. Ja. Men varför hackar vi inte all redstone och det? Det kan du göra om du vill. Ja. Fokuserar mest på... Hur får, man använder extractor för att få ut det ur stenen eller? Nej, du bara använder en macerator eller en furnace. Okej. Okay.
Och de kan sprängas när som helst när man hackar dem. Ja, alltså, du kommer inte dö på något sätt. Du kommer märka vad jag menar. Det ryker från den bit som sprängs. Okej. Okay. Ja, syns legit. Yes. Du får ungefär dubbelt så mycket om du minar i Nether än i vanliga världen, så det är väldigt bra att mina här. Det är lite farligt. Varför får man dubbelt så mycket? Ja, just det. Sen finns det en chans också att pigmen blir aggro på dig när du börjar explodera. Oops. Okej. Okay. Ja, men det är jag med på. Ja, det är bra. Men gud. Det finns ju både koppar och tenn och allt ja, möjligt. Nästan allt finns förutom typ gems och sånt där. Guld finns det inte. Jo, guld. Gör det? Ja, kolla på det just nu. Kan du ta den här lapisen faktiskt, jag vet inte. Det ska jag göra, jag menar. Oh shit! Ah! En pigman! Ah! Va? Ja, men jag gjorde ju inget. Du minade. Nej, inget sprängdes. Nej, men de blev magrare ändå. Shit, nu är de efter mig. Allihopa typ. Ja, ja, allihopa. Ja, ah! Ta dem mot mig nu. Ah! Du kommer där. Jag är fast! Jag är fast! Jag är inte! Ah! Shit! Jag är i en håla. Ah, jag dog. Jag är typ i en håla. Oh, kan du vänta där du vet? Jag vet jag kom precis när du dog. Okej, okay, vet du var jag dog någonstans? Ja, jag står precis vid det. Okej, okay, kan du döda alla pingmen där? Redan gjort. Okej, okay, tack. Stå kvar där typ. Ja. Vad hände igen? Varför blev han arg? Därför att du minade. Men alltså, det sprängdes ju inte när jag minade. Nej, de är som de är. Jag måste bara hitta tillbaka. Ja, jag kan se till sen när du kommer närmare. Se till när du börjar komma nära. Okej. Måste bara hitta stället där vi gick in på. Alltså, jag vet inte om jag känner en pro eller om ni är dåliga. För att ni dör ju hela tiden. Men du hade också dött om du hade varit fast där nere med alla pigmen. Jag hade aldrig blivit fast där nere. Nej, men käft. Nej, men jag är väl den som är mest erfaren, så det är väl ändå. Men du hade ju inte kunnat göra någonting om du hade varit min position. Vi får aldrig veta det. Käften. Okej, okay, nu måste jag bara hitta tillbaka till där vi var. Ja, jag går mot nedervägen så ser jag till när jag ser dig. Jag får typ 60 fps, alltså 60 fps dropp när jag går upp i trappen typ. Ja. Min ligger på 120 nu. Gotta love this PC. Jag hittar inte. Ja, men du bara går den där nedervägen. Jag vet, men jag hittar inte när jag väl är i nedervägen. Men jag ser till när jag ser det, jag ser det inte, men... Nej, jag vet. Du... Alltså, jag har gått vilse inuti fortet, alltså. Oh shit, en gas där. Men du, vi har ändå tillräckligt för det vi behöver just nu, så vi behöver ja, inte... Ja, men alla mina grejer tappar jag. Ja, det är sant. Oh shit, det är så grymt svårt att fighta en gas i multiplayer. Så de... Man fick ju stå tillbaka den här eldkloten, så det går liksom inte. Let's shoot it down, it's now or never. Och det är två stycken, helvet. Åh, jag fick en etterna skott, de har ju fasken hur lite liv som helst. Okej, okay, nu hittar jag. Jag ser det fortfarande inte. Nej, jag vet, men jag vet vad jag är nu. Okej, okay, nu kommer jag ut härifrån. Ja, jag ser det. Okej, okay, nice. Låt alla de här aggra på mig nu. Jag springer tillbaka till den här grejen. Nice. Du håller koll på att de fortfarande är där typ. Ja, jag litar på det. Shit, en ghast igen. En ghast? Ja. Nej, men han dog inte den här gången. Men. Sådär. Så jag får en sån där ghast härifrån. Oj, jag gick nog fel nu tror jag. Hur kan du gå fel? Det är typ... Okej, jag vet faktiskt ska gå nu. Okej, okay, för det är verkligen som du kör på Tine. För att jag ser fast in allting. Och jag bara, hur kan du gå vill så här? Nej, det var inte. Men jag står här vid den här grejen. Shit, jag brinner. Ja, okej, okay, jag lever. Var är du? Jag kommer snart. Så, nu kommer jag här, vänta. Hoppa ner här. Så upp här, jag kan se en gast. Som bevis på att jag inte har tiny. Okej, okay. Det är nice. Jag ser fortfarande inte, nu ser jag gasten du menar, tror jag. Alltså, jag går upp för den här lilla... Den här. Okay. Jag väntar på att du ska sticka upp ditt huvud. Okej, ja. Men jag vet inte, vart gick vi efter att vi hade gått upp för den här strand... Eller den här... Du vet vad jag menade där. Den här... Jag går och hämtar dig. Jag går och hämtar dig. Ja, vad heter det? Soul Sand. Jag ser dig, här kommer den. Okej. Hej. Du borde öva upp ditt lokalsinne.
Och jag tycker jag är dåligt. Jag har verkligen dåligt nu. Oj. Nej, men precis här. Det var ju. Men här. Man mobbar med sig. Nej, jag mobbar inte. Det är lite kanske, men sorry. Men här, se upp för alla grejer. De har inte ägat på mig nu i alla fall. Nej. Så, gött, alla mina grejer. Yes, nästa gång får du undvika hål. Just saying. Tyst med det. Okej. Så, nu drar vi. Drar vi? Ja, jag ska gå hem nu. Det roliga är att du har typ inte gjort någonting, alltså delar vi ändå, men vi gör det. För jag är... Va? Ja, men jag har hackat lite, typ 3 koppar, 10 redstone, 3 iron. Nu är det lite silver, va? What? What? Ah! Va? Vad händer? Oh, nej, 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 inte igen, inte igen! Inte igen! Jag kan sprinta, jag kan sprinta! Oh my shit! God. Shit! Shit! Ja, ah! Jag kommer, ah! Dör inte. Bara får du springa så kommer jag. Jag kan inte springa! Åh shit, nu skjuter gasten på mig. Skit! Ah, jag dog. Alltså, vad fan? Nej, nu dör jag snart. Vi måste avsluta delen nu. Ja, vi får bara hämta den här grejen först. Ja, men... Så går vi från det här hemska stället. Ja. Men alla är aggro på mig nu. Men nu är de aggro på mig också, jag typ... What? Dog du eller? Nu laggar du, jag kan inte höra. Nej, men jag är 3 liv. Jag har en hop och en gas bakom mig, jag kommer dö! Spring! Vet du vad mina grejer är? Jag tror det, men jag vet inte vad du åker dit nu. Okej, nu har jag tappat aggro här. Står jag på hand så kommer alla gå över. Okej, kom hit bara så ska jag hjälpa dig. Jag ska själv överleva. Och så bara hitta dit. Ja. Okej, jag tänker att jag drar ner den här. Inte när du igen bara. Inte på tag i alla fall. Shit, nu brinner jag med. Nu brinner jag med. Ja, det här var riskigt. Stop being on fire. Jag tror att du har så jäkla mycket liv i de här zombie pigments. Men gud. Okej, jag är på väg. Oj. I'm on my way. You're on your way? Det är asfullt just när man går i trappor i nether, det är då det laggar. Strange. Ja. Okej, nu borde du som kunna se mig. Nej, not yet. Nej. Men alldeles strax. Shit, Blaze. Vi bara springer förbi Blazen. Så, nu borde du kunna se mig. Ja, jag ser. Lalalala. Okej. Åh, men gud vad jävla många det ska vara nu då. Nu är det då? Det är ingen, det är en magma slime, men jag vill inte ha den. Jag känner som The Gas Killer just nu, där är 3 stycken på 3 skott typ. Eller 4 kanske det är om du räknar. Shit, ah shit! Blaze. Säg inte att du fick aggro på dem igen. Ja, aggro på Blazearna, men de har jag alltid. Okej. Om jag får aggro på de pigmarna nu tror jag inte att jag har mer aggro på mig. Snälla, säg inte det. Jo, det hade jag. I survived! Ja, men jag har tillräckligt här, men jag delar upp här nu direkt så du får det. Men kan du? Ja. Så. Jag kommer. Nu borde du snart kunna se mig. Jag tar mina lite så länge. Nu kan du se mig. Yes, I do see you. Okej, vad är mina grejer nu? Ja, jag tror de ligger här borta. Kom här. Ja, jag gick en bit. Jag är inte helt hundra nu, sprängs lite där bakom mig. Jag är inte helt hundra här nu, men jag tror... Jo, men det var upp där för var det. Ja, jag... Men jag tror att man kan få aggro på mig, men vi undviker dem. Men om man har dött en gång så får man inte aggro. Nej, men inte på dig får man inte aggro. Okej, här är mina grejer. Okej, okay, nu drar vi. Nu drar vi här. Ta på din armor och så sticker vi härifrån. Ah, shit. För jag gör lite mer dramatiskt att bara få aggro på de här först. Nej, men du är inte med så ta på mig. Ja, men du får inte aggro. Okej, okay, just det. Ja, ah, men ja, jag drar tillbaka nu. Okej, vänta, jag kommer. Okej, så det här var ju en givande resa. Det vi har lärt oss är att 1. Ha jetpack, 2. Ha jättemycket skydd och svärd och 3. Ha glad humor. Humor. Även mesar. Precis. Jag tänkte att vi kan komma tillbaka på den där gången härifrån. Jo, vänta, kom hit. Du ska få din your share of the part. Here you go. Tackar, och du, jag ska dela upp mitt med. Tog du någonting ens? Ja, lite. Nu fick du det mesta delar utav dem där, men det... Det är nice. Okej, let's go. Kommer vi kunna komma på den här gången? Det tror jag på något sätt. Jag vet nog. Jag kan nog hoppa här.
Don't you dare die. Jag tänkte ta. Okej, fan också då. Nice, let's go. Okej. Okay. Okay, här är många blazes på så du vet. Alltså jag puttar ner han här bara. Shit, det där var inte så smart. Det var jättekul var det, tycker jag. Ja, det var ganska kul var det. Här kan vi gå. Nej, det kan vi ta alls. Nu kan, jag kan sprinta med så du får ta det lugnt så jag kan sprinta. Okej, okay, jag kan bara kolla oss med framför oss. Blazes. Ja, det gör det verkligen. Så bara äta lite bröd så jag kan sprinta. Jag dödade dem så länge så att jag får lite blazer att göra med. Vänta. Inte om jag dödade dem först. Shit, nu ligger mitt liv inte på den högsta stapeln. Nice. Ja, jag brinner. Nej, du är inte alls. Okej, okay, let's go. Oj, fel håll för mig. Ah, shit. Jag kommer. Jag hoppas inte en gasskjut på mig, för då kommer jag ramla. Fast de, alltså, du springer tillräckligt fort för det. Okej, nu har jag väl, alltså den har svårt att vända in nya chanser ned. Kolla nu när du går ner för, kolla nu när du går ner för trappan här. Ja, precis det här området så fick jag bara. Kolla, gå upp för trappan. Gå upp för trappan. Alltså vi går upp här. Kolla. Jag ska inte lägga så mycket där, men den precis innan så lägger det as mycket. Lägger as mycket när jag går upp för trappan. Och vi är rätt håll nu. Ja, alltså jag har gått här så många gånger nu så. Alltså upp. Ja, just det. Vi gör så här. Eller ser vi så här, akta på det. Men akta, jag håller bara att göra en fin trappa. Nej. For future. Ja. Ja, det var future fint. Use, du vet. Ja, just det. Oh shit. Du kan hamna aggro på det. Jag slog på han. Okej, let's go. Lite badass. You can never be as badass as. Kan vi inte bara få aggro på så många som möjligt innan vi går hem, bara. Nej. Ja, vi är den här 30 minuter nu, så jag vet inte om vi. Ja, ja, ja. Oj. Nästa del får bli typ 10 minuter. Ja, typ. Men yes, så det här var Nethermes Malfan och Sax Shampoo. Nethermes Malfan och Sax Shampoo. Ja, det var bra. Ja, hej då! Ja, hej då!